Två hela vägen. Ja, alla är... Vänta, va? Är alla borta i re i... Var är alla någonstans? Alla är typ här borta. Marcus, kom in i splifan, den kommer vi mörda dig. Vad får Kraftan gå in? Kraftan, kan du gå in och kolla vad det står? Nej, ingen av er får komma in. Det är bara jag, Hibs, Greenwolf och Kanto som var. Okej. Hörru! Hörru! Max är under oss! Under, han kollar! Han kollar! Jag är inte ens i splifan! Nej! Jag är under dig också i mode! Okej, Kraftan. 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 Chill. Kan du bara få bort Marcus härifrån? Försöka ha ett privatsamtal. Marcus! Kraftan, du kan inte dissa mig för fan! Marcus, går du innanför den här dörren kommer du brutalt dö. Brutalt? Ja. Hur brutalt är det vi snackar? Väldigt. Okej, grabbar. Så om man har dörren. Vad fan är det de snackar om? Okej, om inte vi får komma in nu. Får inte de komma ut. Det blir ett nytt kollektiv här. Åh jävlar, de här går upp nu. Ja, fan, ja. Lillfot kommer komma efter honom ändå. Ja. What? F- oh. Vad fan var det som sprängdes? Jag är så sugen på tjuvlyfta. Kia är uppe på berget. Ja, det är ju smart ju. Ja, varför var ni du med? De ja, pratar du. Inte. De hade ju kunnat passa om det var helt uppe. Okej. Varför tjuvlyssnar ni på mig nu? För du gjorde det speciellt. Du, Kanto, Green Wolf och Hibs, vad är det han har betalat er för att ni ska mörda någon annan istället för att man, vi ska mörda honom? Jag ska inte mörda någon annan. Vad får jag ut av att mörda någon annan? Jag blir mördad snabbare vad jag får. Varför känns det som fattar. Hur vi än liksom tar beslut här i stan så slutar det alltid med att goalkeep på väg att dö? Det blir alltid så. Jag börjar bli trött på det här. Fan. Jag grundar min egen jävla... Det är vad fan. Jag grundar min egen stad. Kan du vara stod man... Ja, då slipper vi prata med den här staden ifrån. Stod det ingenting? Det stod ju att Marcus ska bli bannlyst från staden. Va? Vad stod det? Ja, tyvärr Marcus. Fan, jag ska bannlysa goalkeeper från staden. Jag ska göra en petition. Vad stod det i boken? Skulle inte du göra en petition om att jag blir bannlyst från staden? Boken? Nej. Eller lappan eller vad inte. Det var. Nej, det var bara ett skämt. Confidential information. Det var ett såhär extremt vänskapligt skämt, du vet, som bringer oss closer together, du vet. Sånt. Ja, jäklar vad det blir just closer. Ja, exakt. Ja. Jag gillar dig mer nu än vad jag gjorde innan. Ja, vad snygg du är, Kanto. Ja, exakt. Du blir väldigt muskulös. Ja, du har jättestora rör. Ta spara bara för dig. Tack. De ljuger. Dina solglasögon är snygga än vanligt. Ja. Ja, du ser jävligt snygg ut just nu faktiskt. Och vilka snygga märkesskor du har. De ser väldigt dyra ut. Nej, Kanto, ska vi inte gå över hit bort då? Ja, just det, ska vi göra. Nej. Ja. Det är nice ju. Fika. Det är nice, go. Ah. Är det nice, nej, akta bakom dig. Oh. Annan grön snubbe. Jag vill ha fika. Okej, Matte. Vi ska gå fika här inne i huset. Alla andra kommer snart, men du kan ju börja i förväg. Jag vill också fika. Jag vill inte fika själv. Jag får inte ens gå in här. Kraftan kan fika med dig. Jag får inte ens gå in här. Jo. Jag är bannad. Va? Vänta, står det det? Marcus och Kraftan. Åh, men då får ju jag vara här inne. Jag får också vara här inne. Okej, så det ska vi lämna den där inne. Nej, men hallå, jag vill också ha fika. Då står väl jag kvar i mitten här. Åh, hej. Jag får vara här inne. Jag skiter i vad skylten säger. Ska vi gå ner till biborna, kompisarna, de är jättesociala har jag hört. Wow. What? Det saknas en.
Eller kan det vara de två som står här? Ska egentligen stå in här? Ja, mycket möjligt. Eller är två singare? Ja. Det saknas en bibo. Ja, jag vet inte. Kanske har dött eller någonting. Jag får berätta för Kanto att han saknar en bibo. Ja. Var är Kanto? Hon skulle gå och fika eller vad? Och då kanske han är, eller? Var är vi? Nej, ingen är där. Jag såg precis alla de biffsnubbarna gick till biffiga baren. Och jag tänkte smyga mig dit och lyssna vad de säger. Jag tänkte säga till Kanto han saknar bibo. Ja, jag ska smyga mig på biffiga baren nu. Ja, det ska jag också göra. Samma. Jag ska uppehålla dem. Ja, du kan gå dit och uppehålla dem. Jag kommer dit och lyssnar. Ja. Okej, hallå. Kolla här. Hörrni, jag går först. Och sen, när jag har kommit in. Då kan jag... Okej. Jag vill ha fika. En Fanta, tack. En Fanta. Ja, vänta, det är inte gratis längre, du vet ju. Jag har det inte gratis. Ah, okej, då vill jag det. Du kan få en fackla. Oh! Hey, let's go! Hey, är det gratis refill här bak då? Nej, fan. Gratis refill. Vad fan? Köpte flaskan för gratis dryck liksom. Ja, stackaren. Ja. Nej, men han står ju och gömmer sig här utanför. Nej, han gömmer sig inte ens. Matte, vad försöker du med? Ah, okej. Okay. Hörrni, vänta. Ska vi ner kanske? Jag har base of operation. Följ mig. Okej. Men gud vad vi ska gå runt. Vad fan? Varför sprang? Vad fan springer alla här för? Ja. Vad gör vi här? Vi skulle bara kolla spioner! Om det. Va? Jag plockar blommor bara. Behöver färg till spioner? Country. Tjabba! Hej. Vill du veta någonting som jag har som inte ni har? Vad? Information. Vill du veta någonting som ni har som jag inte har? Pengar. Oh. Vad gör du? Nej, jag tänker inte ta det här fram på fikamannen. Men, va? Ja. Du, han snackar bara om fika varför vi skulle chipplyssna, men det snackar jag inte om någonting speciellt ju. Fika. Kakor och bullar. Oh. Nej, men jag skulle ju absolut inte kunna berätta information för er som jag har fått veta som jag inte får berätta för er av andra. Men under vissa omständigheter skulle ju ni kanske kunna råka höra mig berätta information för en vägg. När jag trodde jag var ensam. Ja du, hur mycket pengar måste man kasta på den väggen för att höra? Jag vet inte riktigt. Alltså det är ganska mycket pengar. Det måste vara pengar nog för att jag ska gå till den där väggen och bli så glad att jag börjar snacka hemligheter med den. Så alltså det måste nog vara en del. Men jag har inte hört allt än så jag måste ju faktiskt bort till dem och lyssna. Men vi kan väl höra sånt där va? Eller? Ja fan. Vi kan okej, ja, bra. Ja. Syns senare. Hej. Ja, hej då. Ja, jag kommer ni få en sak. När man ska smyglyssna sånt. Så kan de ju bara hålla i gatan och se att någon är på väg. Jo, så här. Fast om det är många som är där redan, då, alltså, då vet de inte om det är dem eller om det är... Alltså är det flera, då är det svårare att veta. Då kan ju se om folk är på väg att springa till det stället. Men det som är bra dock är att de flesta håller inte i kartan här. Då. Nej. Mm. Jag tror inte det är svaret. Men nu är alla där uppe, vad fan. Hej. Varför håller du diamantsvärd? Ska du döda någon? Ah. Varför tror jag ska dö? Jag håller alltid diamantsvärd. Ingen håller ett svärd. Nej, men fan håller ett svärd om man inte dör någon? Ja. Varför springer han bara randomly? Jag vet inte.
Varför? Ja. Är han en decoy? De försöker snacka utan oss nu. Ah, och så kollar vi på honom och så... blir vi distraherade av att han kom, springer. Kom vi då. Varför springer du med ett svärd? Det är som att du ska dö någon. Det var så jävla tjat om det. Har någon jag känner igen den här diskussionen från någonting. Jag fick dig själv. Har någon vet sett Hibs? Nej. Var vart Hibs? Håller han hus då? Inte han med de andra biffiga snubbarna som sitter och snackar hemligheter vi inte får höra på? Mm. Ja, vänta. Han är där borta. Det var inget. Ja. Borgmästaren. Eller jag menar borgmästaren. Ja, hallå. Hej, borgmästaren. Hej. Jag misstänker att halva staden håller på att snacka om någonting hemligt. Av någon anledning får vi inte höra det. Inte jag heller. Jag försökte tjuvlyssna på dem. Vi har också försökt tjuvlyssna på dem. Ja, men de springer iväg. Ja, vi lyckas då. Vi har lyckats dock få Hibs att spilla revins efter att han har hört en del. Men han vill ha betalning. Och jag har typ förlorat praktiskt taget alla mina pengar att betala för tornet. Ja. hur mycket vill han ha? det vet jag inte. Men han är ändå en avloppsman. Så liksom. Mm. Han hade nog inte behövt mycket. Tror jag. Jag har fika. Nej. Vi har viktigare saker för oss, Matte, än fika. Alltså jag tänkte ju precis slösa 100 diamanter på att betala folk för arbete. Ja. Men om jag ger Hibs hans arbetspengar. Ja, utan att han vet om det. Exakt. Och sen är det så säger vi att du har redan fått betalt. Men det var bara det normala. Det är skit. Det är jättesvart. Okej. Let's go. Let's go. Okej, då behöver vi bara vänta tills de snackar klart. Och så på Hibs kommer ut och spelar det vin. Ja, vad är de? De tältar. Jag var borta. Tältar de? Vill ni se vad de är? Vart är de? De är väl uppe på kartan precis bredvid oss. Ja, de tältar i ett rött tält. Har ingen någon GPS på sig? Jag har GPS. Ja, men menade uppe i hörnet. Det är ju en av dem som har GPS. Det är bara en som har. Ja, men de är här borta. Jag tror de har tagit av sig dem i så fall. Förmodligen. Hej, vill ni ha fika? Nej, du får ingen. Men vad är ni här? Varför ligger ni alla där? Dra ifrån, det här är ett hemligt möte. Nej, vi kampar. Vi kampar. Det här är en hemlig campingplats. Den är inte alls hemlig. Jävlar, jag trän ner ett hål. Hej, Kraftan, vill du hjälpa mig? Bort från min campingplats. Döda med gravel. Bort från min campingplats, hörni. Kom igen nu. Din campingplats. Ja, jag har byggt den. Då är det fan min campingplats. How dare you? Kom inte nära mig. Vänta, var det här anledningen varför du köpte en brasa? You're kicked out. Kom inte nära mig. Bort från min campingplats nu, okej? Okay? Kom igen nu. Okay. Alla som inte ska vara här, ni kan gå. Men vilka ska vara här? Jag ska vara här. Nej, Emelie, du ska tyvärr. De som ska vara här har blivit informerade om att de ska vara här. Så är det bara de som ska vara här. Men det var väl det meddelandet jag fick av dig? Du fick inget meddelande av mig, Emelie. Jo. Jag har fått ett meddelande. Alltså, ni har inte fått något meddelande. Jag vet vem jag har gett meddelande. Du jag vet att det slakta folk och jag vill bara informera dig om att det är olagligt att campa på valfri plats. Så när blev det en lag? När blev det en lag? Det är inte mitt tält. Alltså, du måste till och med jag fråga sätta här, va? Skulle det kan jag instämma. Bara åka runt med din husvagn och sätta dig vart som helst och sova, så skulle inte det vara jättelämpligt. Har inte du ett tält, Mr. Borgmästare? Jag hade ett temporärt tält. Nej. Du hade ett tält. Jag har inte alls ett tält. Okej, vänta. Jag tycker alla bara följer med lite här nu. Nu ska vi ha en rundtur i staden. Okej, alla ser det där. Alla ser det. Matte tog precis bort skylten som identifierar Emelies tält. En fråga. Tältar jag på allmän plats? Ja, vänta, Matte. Matte, är det här ditt tält? Ja.
Ja, då är du som uteliggare. Det är min tomt. Men han tältar ju på allmän plats. Det är på hans hus. Tomt. Ja, det där är ju min tomt där borta. Ingen har klämat det. Då har jag klämat det. Jag har satt ut en skylt, Emily. Men vänta, jag är fortfarande förvirrad. Varför får man inte kampa i skogen? Det är ingen skog. För att det är någon som äger marken. Vem äger marken? Inte, jag är borgmästare. Korruption! Ja, då går jag väl ta ner mitt tält då. Tillsammans med mina hopp och mina drömmar. Oj. Problemet är att han har ett hus och han hade kunnat ha möten där. Ja, fast det är mitt i staden så alla kan lyssna från alla hörn och kanter. Det är inte lika coolt att tält och springer iväg. Jag tänker inte, ni som är vänner, ska inte ni lugna ner han och få honom på bättre humör? Hello? Ja, just det. Han blir sån ibland. Men så jag just det. Har du en kaka att ge mig, Matte? Nej, jag hade bara två kakor. Nej. Ja, men då kan du dela. Du får ingen kaka av mig. Du kan dela, ja. Snälla, Matte. Jag kan få lite kaka. Nej. Nu du kan få en kyckling. Bara jag får. Jag ska aldrig bjuda dig på mjölk igen, alltså. Vet du vad? Din mjölk var inte god. Oj. Oh. Jag går härifrån, alltså. Ja, gör det. Jag är mer stolthet än så här. Ja, hej då. Ska vi starta en petition för att få Kanto bortkastad ur staden?